Det var ingen duktkamera tyvärr. Alltså jag fattar ju hans reflex om man gör något sånt här, men det var verkligen rakt över nille på det. Ja, men det, ja, det kanske han gjorde. Fan vad kul att vinna, gubbar! Ja, Jerry. Fast ingen snor. Vem har en grön? Vi ska hurra lite här inne. Alla inne eller? Hörrni boys, jag säger bara så här om den här matchen. Det var lite så här. Puss. Viktigast var ju 3 poäng. Sista perioden är ju tack, helt okej, okay, men alltså, ja. Puss för jävla. När vi vinner så brukar vi filma och så. Ska vi då sätta igång kameran så ska Gary få ta av vem han har lagt till. Okej. Okay. bra voice att vi kunde liksom lyfta på slutet där. Det var satt långt in, men det var riktigt där bra gjort. Fan, det var ju länge så jag tänkte, fan ska jag ge den här till? Just nu så är det lite tveksamt. Men så var det någon som växlade till i tredje perioden. Satte 2 kassar. Så Stegan, den här är din. Första 10, men vi kämpar oss tillbaka och vinner matchen sen. Bra. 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 Nej, men jag tycker nog ganska risig insats egentligen över 60 minuter, sen ska bara vinna mot dem här. Och det gör vi ju på det riktigt. Men ja, det är bara dem för nästa vecka och fortsätta på det här som jag avslutar matchen. Så. Vi hurrar väl till seger. Epi för kleven för segern, den lever hipp hipp. Hurra! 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 Nästa vecka är en väldigt intensiv vecka då det ska avgöras vem som ska ta den sista. Kom inte och säg till mig här nu på onsdag eller tisdag. Och jag kan inte vara med på lördag. Jag kan inte vara med på lördag. Jag ska till Barmo. Jag måste jobba. Jag måste göra det. Jag måste göra det. Ni får fixa det. Det är så, nu har vi 1 poäng upp till Tromsund som då har 1 match mer spelade med oss. Vi spelar på onsdag mot Järna borta. Inne vid den så är vi förbi. Hur länge sen då? Sen så spelar Tromsund på torsdag-fredag. Spelar de hemma mot Brinken, borta mot Skarvik.